Nästa bil hade han haft ända sedan 85. Och den är ju en 82, så alltså den var 3 år gammal när han köpte den. Och anledningen till att jag tycker att båda de här är fantastiska i en bilsamling och även att ha att köra med, det är ju att Saab kom i slutet på 70-talet med turbomotorn och turboaggregat. Det var ju Per Gillbrand som utvecklade den, och för övrigt också han som utvecklade Volvos V18-motor som gjorde ett stort framsteg. Han var ju tekniskt geni, kan man säga, motorgeni. Men när man då tryckte på med laddtryck så börjar ju motorer att knacka och de börjar att spika. Och turbon är ju egentligen som en evighetsmaskin. Ju mer du gasar, ju mer snurrar den, ju mer trycker den in. Och då uppfann man ju det här med waste gate, för annars så skulle motorn sprängas eller bli hål i kolven. Det var ju det stora övervarvar, det får inte att stoppa på, va? Men då kom man på istället ett system som man kallar för APC, Automatic Performance Control, som gjorde att man kunde reglera turbotrycket och också då köra med olika kvalitet på bensinen. I USA hade man lägre oktan och man hade problem med att motorerna knackade, och när de då knackade och samtidigt tryckte man på med turbotryck, då gick de sönder. Så att, och det här systemet då var en revolution, för då kunde man ha helt plötsligt mycket mer kraft i motorerna utan att de gick sönder. Och till och med Porsche blev så intresserade, för de hade ju sin 911 turbo, så att Saab sålde sitt system till Porsche. Och efterföljaren finns fortfarande kvar. Sådär, ja. Och den här bilen, när den var ny, var bland de dyraste man kunde köpa i Sverige. Den kostade på sin tid nästan 130 000 kronor. Och idag motsvarar det över 300 000. När jag säger idag, det var egentligen för ett par år sedan. Så att, idag kanske egentligen 350. Och då kostade den 30% mer än en 240 turbo. Som av samma årsmodell. Så att det här var en lyxbil, en högprestanda bil, en prestigebil. Och den tilltalade ju då kändisar i Sverige. Stenmark körde en sån här, Björn Borg, många företagsledare. Wallenberg gick ju in och köpte Saab, och alla chefer i Wallenbergs företag fick köra den här. Man gjorde till och med en förlängd variant, så bakdörrarna var 12 cm längre för att det skulle bli bättre benutrymme och så vidare. Mm. Sen har den väldigt speciella fälgar. Vad tycker du om dem, Per-Åke? Ja, jag antar att det ska vara lite turbotema nästan, ja, på dem, va? Och så har de den här beteckningen TRX. Vad var det var? Ja, det var ju ett speciellt typ av däck. Mm. Och ett speciellt typ av däcksmönster. Ja. Och grejen var ju att man kunde inte sätta det däcket på vilken fälg som helst. Utan det var tvungen att vara en speciell fälg. Mm. Vad det var för karaktäristiskt med den fälgen, det vet jag inte. Men den var 15,5 tum. Och däcken var lite mer lågprofil. Och väldigt många prestandabilar valde den. BMW och så vidare. Och det blev liksom att, är det sportigt, då ska det vara, ja, sådana TLX-däck. Ja. Men sen så var det ju opraktiskt. För att då krävdes det ju en däckdimension och fälg som inte någon annan hade. Men man kunde också köra med dem med väldigt lite lufttryck och sådana här saker. Mm. Så att nu, idag är det svårt att få tag i sådana däck, så att många idag tyvärr då sätter på andra fälgar och sparar dessa. Men här är de ju med och funkar och ser fina ut. Och bilen, som sagt, 82 års modell, samma ägare sedan 85. Jättefint skick. Ägaren har de senaste 10 år inte kört mycket med den. Den hade gått en 17-18 000 mil för 10 år sedan. Nu har den gått 19. Och 19 är inte farligt heller. Det ser man liksom. Ja, man kan klara sig i klädsel. Ja, och det är ju en skön bil att köra. Pigg motor, jättesköna säten. En liten inpass med sätena var att polisen som körde mycket i Sverige, när de upphandlade bilar så krävde de på 80-talet Saabs stolar. Mm. Även i andra bilar de köpte in. Så det minns jag när vi sålde polisbilar förr. Så att den här Saaben, en historiskt intressant och ett fint exemplar. Få ägare, och ni ser själva, orenoverad, ingen rost. Njuta och putsa, göra lite små finishförbättringar här och var. Eller låta den vara.
och historiskt intressant. Första året med den här turboregleringssystemet som sa bland annat så lite kort. När det kom de här turbometerna, man tyckte det var lite tufft när det gick upp på turbo, för då visste man att nu blir det åka av. Efter en stund. Ja, precis. Ja, tog det en stund, men så vände lite fint också. Ja.